Hejsan allihopa, välkomna. Här ser ni direkt vem som vunnit. Fast vinnaren var tätt förföljd av Tejsik där. Men vinnaren blev Herman Plank. Och ja, han skrev Pinkcraft. Så att han kommer heta Pinkcraft. Så att ja, Herman, du kan ju skriva ditt Skype-namn i kommentarerna på den här videon. Så kommer jag ringa upp dig, så kommer du få bli VIP på servern helt enkelt. Så ja, tack för att du kallade det. Hej då.